jag och Robert ska åka till warehouse där alla har varit. Och alla konstnärer och fixat allting. Och se hur det ser ut där på riktigt. Sen måste vi såklart åka förbi och se Rikshospitalet där Arturo blir dödad. Och liksom vara med. Nu är vi ju här, nu är vi ju inne i sagan. Då måste vi ju vara på alla platser också där allting har hänt. Vi alltså jag vill gärna komma till det här warehouset. Vi vet inte riktigt vart vi ska. Det känns som jag känner igen de här lokalerna. Från The Spiral. Vakten säger att det inte finns någon bryggeri i mig. Nu kör vi på det. Jag minns hur det ser ut. Jag kände igen den där fasaden, tyckte jag. Men det känns som att det där är bakgrunden när de håller på. Alltså det här är bakgrunden när de gör den här Rubens-tavlan och hela grejen. Jag känner igen alltså, är det så? Då är vi här. Då är precis här det har hänt. Allting. Det är konst uppe i fönstret. Det är skitsnyggt. Det är någon som har gjort ett hjärta. En hälsning från alla konstnärer till Arturo. Det här är en present till honom. Så vi åker till sjukhuset. Nu är vi taxi igen på väg till Rikshospitalet här i Köpenhamn. För att se en plats som vi vet existerar i alla fall. Så det känns ju tryggt. Rikshospitalet, det är här ju. Ja, här är vi nu. Den här känner jag igen. Den här loggan känner jag igen. Nej, och här har de varit och filmat. Här inne har Arturo legat och blivit mördad dessutom. Nu är vi på samma mark som alla i spiralen har varit. Det känns väldigt bra. Precis här har alla varit och filmat och varit med om saker. Och sprungit folk här och mördat. Jag har med en present till Arturo att visa att vi bryr oss. Från oss till dig, Arturo.